V86 Solvalla och Jägersro, onsdag 27 januari 2021. Niklas Lindseth heter jag och det här görs i samarbete med Travstugan.se och Direkten Ryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som är spel till alla de stora streckspelen så som V86. Jag ska även nämna att omgången är kryddad med jackpot. Det blev ju ingen utdelning på sexorna förra gången och mitt minsta system, Niklas exklusiva S, hittade dubbla åttor eftersom det blev dött lopp i avdelning 1. Så drygt 500 tillbaka på 50 kronor satsade. Och V86-formen är som vanligt ganska så intakt. Det är ju min, historiskt sett i alla fall, absolut starkaste spelform. Både på det privata planet men även gällande andelsspelen. Ska jag säga någonting om omgången så tycker jag att den är väldigt jobbig på så sätt att jag hittar tänkbara spikförslag i nästan var och varannan avdelning. Samtidigt så tycker jag att de i nuläget när jag spelar in det här på tisdagskvällen är överspelade och det finns bortglömda skrällar bakom. Så lite sådär problematiskt hur man ska lägga upp systemet. Men jag kommer ändå nämna mina tänkbara spikförslag i respektive avdelning och därefter försöka med en procentvärdering vad jag tycker att de ska ligga på och om de är överspelade och därefter komma in med skrällar. Så lite annorlunda tankar den här gången då, men jag ska ändå försöka vara så tydlig som möjligt. Om vi börjar med avdelning 1 så är vi på Jägersro, 1640 meter auto och gränsen är stängd vid 1,550 miljoner. Här tycker jag att det är jättejobbigt lopp. Favorit just nu är nummer 5, Toddler. Jag ska även säga att det här är bara 8 hästar till start, men jag tycker att det är, beroende på hur det blir kört, så känns det som att man skulle nästan kunna säga vilken som helst som vinnare, beroende väldigt mycket på, som sagt, loppscenariot. Favorit i alla fall nummer 5, Toddler. Han var ju ute i V70-gulddivisionen för inte så jättelänge sedan, gjorde det då bra. Kliver ju ner i klass ordentligt, sett emot vad han mötte sist. Och nu så är det ju, ja, brons och silverhästar som han får fightas mot. Det skulle kunna vara så att han är snabb ut och får överta utav kung Edward som jag tror spetsar initialt. Och därefter spets och slut och då är det en tänkbar spik till 33%. Jag tycker att den procenten är ganska så rimlig. Jag tror att han vinner det här loppet ungefär 3 gånger utav 10 som det körs. Samtidigt så är kung Edward en sån här riktig årstidshäst och brukar vinna i januari, februari. Det är ungefär då han brukar vinna och han gillar de här förutsättningarna. Lite sådär halvkänsla på förhand att man kanske väljer att svara med 3 kung Edward eftersom att det är hans bästa distans och även han har varit ute i gulddivisionen. Då gjorde han en ganska slät figur i och för sig, men samtidigt så tycker jag att han har fått lite jobbiga lopp och det har inte löst sig riktigt sista biten. Så jag tycker att ändå att han är bättre än till 6%, så det är ett spännande garderingsförslag. Ett, Apapman, tycker jag är ganska så tidig, men det är ju lite oklart hur man ska lösa innerspåret. Han är inte så pass snabb ut att han kommer ta ledningen utav egen kraft och jag tror att han blir fast. Däremot så är det ju som sagt ett litet fält och jag är väl inte alls oäven för att han hittar ut någonstans och då kan det vara en absolut se honom som vinnare. 6 Sharp Dream tycker jag också är tidig, har fått snälla resor på slutet och nu så säger man från stallet, Johan har ju haft den här ett tag och att hon börjar komma i form och från bricka 6 så borde det kunna bli hyfsat utgångsläge och vi vet ju att om formen är på topp så har hon jättebra speed. 7 Quattro Töll tycker jag också man ska betala för om man garderar och 8 Hero Boko har sämsta utgångsläget men samtidigt så behöver man inte se så mycket om senaste insatsen som var direkt dålig men det fanns förklaringar och det var att det var dels punktering och dels så körde man upp i vagn så det var därför det blev ett par galoppsteg. Således så tycker jag att antingen så kan man spika i avdelning 1, nummer 5, Toddler. Alternativt så tycker jag att man kan betala för 6 utav 8 hästar. Jag har väldigt svårt att se 2 Frust Control och 4 Ferrari Kvitsoff blanda sig i det här. Så antingen så tar man en spik och går vidare. Alternativt så sträcker man på med 6 utav 8 hästar. Avdelning 2, då är vi på Solvalla. 2140 meter auto och det är storlopp. Gränsen går vid 220 000.
Omgångens största favorit tror vi väl att det är när jag spelar in, ja, omgångens största favorit i 6 Melby Good. Det här är ju en syster till Melby Viking, står ganska så hårt inne i loppet men har ju visat jättebra resurser. Däremot så är det ju frågetecken kring startmetoden, bil och ganska långt ut. Har ju galopperat från eller vid bilen tidigare och sist så var det ingen självklar i väggång utan det var ganska så långsamt och det såg ut som galoppen låg väldigt nära till hans. Jag säger ingenting om man väljer att spika Melby Good. Då har man ju kanske att man har kunnat inleda med 2 spikar men samtidigt så tycker jag att det är väldigt skör favorit. Det känns som att galopperna på den här fortfarande ligger väldigt nära till hans ganska orutinerad häst. Och väljer man att gardera så tycker jag att det här loppet blir jättedyrt. I sådana fall blir det omgångens dyraste lopp. Då vill jag faktiskt betala för hästarna 1 till och med 9. Men om man ska gå lite kortare, alla har inte lika stor plånbok, så tycker jag att man kan betala för 6 Melby Good, 8 Self-Taught Beauty, 3 Tritons Ariel och 2 Ale Pride Guard. Det är väl min utgångsrank och därefter kan man välja att betala för ytterligare hästar vad nu plånboken har råd med. Avdelning 3 har vi egentligen 2 hästars lopp. 2 Valerio Varvareko och 4 Miriam Håleryd. Jag håller Valerio Varvareko som en betydligt bättre chans och det är tänkbart spikförslag. Jag ska även säga att det är storlopp det här med och 2140 meter och gränsen går vid 250 000. Läser man på pengarna så är Miriam Håleryd står ju betydligt bättre inne här. 60 000 mer kontra 2 Valerio Varvareko. Samtidigt så har den varit ute i mestadels årgångslopp. Och det är lite skillnad att möta hästar i öppen klass så att säga. Jag tycker ändå att Valerio Varvareko på startsnabbhet ska kunna hålla ut Miriam Håleryd. Och då tror jag att det blir kämpigt för den sistnämnda att vinna från utvändigt ledaren. Det skulle kunna vara ett spikförslag på 2 Valerio Varvareko och jag ser inte som någon jättestor problematik med galoppen senast. Voltstart passar inte alls lika bra som autostart för den hästen. Väljer man att gardera så tycker jag att man ska betala för 5 hästar. 4 Miriam Håleryd ska väl med ändå. 5 Emma Hägnäs tycker jag man kan betala för. 6 Tor Eiffel och 8 MT One Wish tycker jag är de som är utmanare och då känns det som man verkligen sitter med hängslen, livrem och störtkruka. Men tänkbart spikförslag som sagt på 2 Valerio Varvareko, spets och slut. Avdelning 4 har vi 2640 meter auto och det är K100 lopp, det vill säga kuskarna har fått köra max 100 lopp under 2020. Här har vi också en jättestor favoritlampa i 2 Ingesson. Har 2 raka segrar, vunnit på distansen. Det har varit den distansen, 2640 meter också båda gångerna nu på slutet och det känns som att poletten har trillat ner. Jag tycker att det är en bra chans igen och tänkbart spikförslag. Däremot så är jag inte säker på att han vinner det här loppet drygt 6 gånger utav 10 som procenten är just nu. Och jag tycker han ändå på 2 starter har han plockat på sig 70 000 och står ändå lite halvhårt inne här om man jämför med till exempel 9 Lama Thomas som har drygt 100 000 mer på kontot. Så jag är lite kluven till den här favoriten. Skulle den trilla ner på runt 50% så tycker jag att det är en bra spik. Men i nuläget så är jag inne på gardering. Vilka ska man då plocka med? Ja, jag tycker det är lite samma här att det är 5 hästar som utsticker sig kapacitetsmässigt mot övriga. Och då är det Fleur Miraz, 9 Lama Thomas, 11 Come Together och 12 Langens Airborne som jag tycker är de som utmärker sig. Vill man betala för ytterligare hästar så är det väl 5 Guilty Pleasure kanske som är sjätte strecket. Men som sagt lite osäkert just nu hur jag gör. Antingen så blir det spik på 2 Ingesson, antingen så väljer man att gardera med de 5 hästarna som jag nämnde.
Avdelning 5 har vi kort distans, 1640 auto och gränsen går vid 265 000. Favorit här har vi 4 Laraida Witchout, och det här är ju en häst vi inte har bekantat oss med någonting med i Sverige, och verkar vara en ganska så hetsig typ, och har inte ut, eller inte imponerat jättemycket i Belgien, och det är ju oftast betydligt hårdare motstånd här. Min favorit, eller min tipsetta här är 7 Falm. Sten Hjul gjorde det jättebra på V64 igår måndag, och jag tycker att den här hästen har gjort det jättebra och går ofta i Sverige. Så det är inte så att de här danska pengarna, utan det är svenska pengar, och den har mött hårda hästar också för klassen. Vill man ha en chansspik i omgången så tycker jag att det skulle kunna vara 7 Falm. Men om man väljer att gardera så tycker jag att man samma sak här. Då kan man nöja sig med 5 hästar. Och det är 1 Vasco da Gama, 4 Laraida Witchout, 5 Dandit och 11 Escape AP. Vill man gå kort i det här loppet så tycker jag att man kan chansa bort favoriten och då kanske låsa på 5 och 7, som jag tycker är lite småroligt. Skulle kunna vara kul chansning och lite snål lösning så. Avdelning 6, då har vi, är vi tillbaka på Solvalla. 1640 meter auto och gränsen går vid 1,6 miljoner. Här är det ganska så jämnspelat, men ändå klar favorit i ett Kogan. Redén har ju börjat starta igång sina hästar. Det gick ju lite si och så i lördags, men i söndags så på Grand Slam gjorde han rent hus. Och vi får väl ändå tänka oss att Kogan är i form. Dock är det väldiga frågetecken med skor. Han har inte gått med det sedan debuten i Sverige. Och det är vanlig vagn. Men samtidigt så är ju Redén införstådd med förutsättningarna. Och skulle han inte fungera alls med den balansen så borde han inte ha anmält hit, helt enkelt. Jag håller ändå 5 Dom Perignon som favorit, och om man ska spika sig ur det här loppet så är det han som jag tycker man ska välja. Jag är ganska övertygad om att han blåser till ledningen, han är van att gå med skor, och därefter så blir han alltid svårslagen. Han växer ett par klasser i ledningen. 28% skulle kunna vara en rolig värdespik, och jag tror som sagt att han tar ledningen. Jag tror att han tar den minst 3-4 gånger utav 5 som loppet körs, eftersom att han är så pass snabb. Och Kogan känns lite oklar när det är första starten för i år, hur pass explosiv han är. Han har hållit ut från innerspår tidigare, men då har han startat sig i form och haft ett par lopp i kroppen. Om man inte vill chanspika 5 Dom Perignon så tycker jag att man kan i första hand låsa med Kogan. Väljer man att gardera vidare så tycker jag att det finns ett par roliga chansstreck bakom. 3 Jaguar Dream gör debut efter lång skadefrånvaro och alltid svårbedömt, men det är en jättefin häst i grund och botten, och skulle han vara förberedd så tycker jag att han absolut ska med på kupongen. 4 Rafiki Fri är en häst som jag alltid haft lite förkärlek för, 3% just nu. 7 Raining Money tycker jag också är ganska så tidig då, och 8 Lady Zappa, så beroende lite på vad man vill ha för värde i det här loppet, så antingen så spikar man då alltså 5 Dom Perignon, låser med 1 Kogan, men då har man de 2 mest spelade. Letar man värde så är det 3, 4, 7 och 8 man kan måla på med bakom. Avdelning 7 har vi 2140 meter auto och gränsen går vid 755 000. Klar favorit just nu är 4 Ofelia OE. Det här är en häst som jag har följt och varit väldigt svag för tidigare, men jag tycker att den har lite svårt att sätta nosen först. I och för sig så är den oftast ute i väldigt tuffa gäng, men nog för det så har den ändå sådär jobbigt svårt att vinna. Har inte vunnit på drygt ett år, och jag tycker ändå det säger en del om att den inte har den här riktiga gnistan. Så till 38% säger vi chas. Min första häst här är faktiskt 9 Safir och Jet. Jag tycker det är en jättefin häst. Spår 9 passar perfekt. Ja, jag tror att den kan plocka ner samtliga dessa hästar bara man får en gynnsam start och
får sitta med i andra spår till sista varvet och då kan man blåsa ner allting. Väljer man att gardera här så blir det ganska dyrt faktiskt. Det är lite det som är tongångarna genom hela omgången, eftersom att antingen så hittar man en, som jag sa tidigare, en trolig eller i alla fall rolig chansspik, eller så blir det ganska så dyrt och det är ganska många med chans. Ett Chablis DK, två Dynamite Light, tre Victory Lee, fyra Ofelia OE, 6 Gambit Brodde och 10 Unstoppable DE. Jag väljer att rata 8 Galantis, som är inte hårt betrodd, men till 6% så tycker jag att det finns hästar med mindre procent eller likvärdig som har större vinstchans i det här loppet. Avdelning 8, då har vi 2140 meter voltstart. Gränsen går vid 480 000. Här tycker jag att första häst för mig är ett Lord Horse. Man är inne på att man kommer att, det står amerikansk sulky, men man är inne på att ändra till vanlig för att vara snabbare i volten och därefter kunna ta ledningen. 17% just nu. Favorit är nummer 3 Amigo Racer. Den var med senast på Axevalla, det här sylvesterloppet, men då tycker jag inte att han gjorde sig riktigt, visade upp sig från sin bästa sida, och till 35% just nu så tycker jag att Lord Horse är en roligare tipsetta. 2 Happy Romeo är min tredje häst. Fjärde häst är 8 Celine Palema, och 10 eller Royal är sista hästen som kommer med på kupongen. Jag väljer att rata 5 Man of Flax, som går ner ordentligt nu i både, för det första är det väldigt oklart, den har inte startat utan skor på väldigt länge, den startar alltid barfota runt om, på 1,5 år nu så har den inte startat med skor, och det är vanlig vagn dessutom, och jag tycker att spår 5 i volten är jobbigt för den här ganska stora klumpiga hästen som faktiskt kan hetsa upp sig ganska så ofta. Så till 15% så väljer jag faktiskt att steka den rakt av på systemet. Det blev lite längre analys idag än vanligt, men som sagt, det är vad jag tycker väldigt öppen omgång om man inte går på tipsättan i varje avdelning. Jag passar på att önska stort lycka till med spelet, och vill man spela med mig så hittar ni länk nedanför här i beskrivningen. Om man tittar på YouTube, antingen så finns det den gröna knappen om man väljer att titta på mina tips på Travstugan som jag delar på Facebook eller på travstugan.se. Stort lycka till med spelet, och så hörs vi igen inför torsdagens V64 faktiskt, och sen blir det även lördag och söndag precis som vanligt. Ha det bra, hej hej!